Tjena allesammans och välkomna till en ny video här på kanalen. Och idag är jag tillbaka med avsnitt 2 av min Road to Glory. Och här så ser ni en bronsuppgradering som vi ska göra. Vi kommer få ett paket för 2 silverspel. Och jag slängde in lite bronsspel som vi hade som vi absolut inte använder. Så vi skickar in det här så får vi ett paket med 2 silverspelare. Och jag tänker att vi kommer göra lite sådana här squadbuilding challenges för att kunna få lite mer sådana här silverspelare. Så vi kan göra silveruppgraderingen. För då får vi faktiskt 3 guldspelare. Och det kan vi använda som sagt sen i senare. Så vi kan få 2 sällsynta guldspelare som är handelsspärrade. Men vi öppnar silverpaketet, vi får en vänster ytter från Brighton. Det är en man nu, och han ser faktiskt ganska bra ut. Han har väldigt mycket pace, 90 pace, så det är nice. Så får vi en mittback från Colombia. Vi skickar dem till klubben så vi ser om vi kan göra en silveruppgradering redan nu. Och jag trodde vi hade betydligt mer silverspelare än vi hade. Vi hade faktiskt bara 3 stycken silverspelare. Så vi tar och går in i första matchen istället. Vi ställer upp med samma lag som senast, förutom att vi satte in en annan höger mitt. För att vi har faktiskt en tysk som vi kan sätta in så vi får lite bättre kemi. Men det här är laget som vi kör med, det är samma lag som senast. Jag tror vi kommer köpa en spelare efter den här matchen. Så nu går vi in i första matchen för avsnittet. Och vi möter det här laget, ett Serie A-lag med lite random spelare på sina positioner. Vi får verkligen se hur det här går, jag vet inte. Vi får se hur vi försvarar mot de där 2 riktigt snabba strikersarna. Men kom igen nu, nu plockar vi 3 poäng. Åh, vilken passning jag lägger till Niang. Ah, det här är ingen bra. Och han bränner den också, herregud. Åh shit, det här är ingen bra. Nu blir det 1-0. Åh, vilken räddning av bronsmålvakten. Shevchenko, men vilken räddning. Nu då, returen, in igen till Shevchenko. Nu då, mål, nej men vad gör, skjut. Ja, Shevchenko är galna frisparkar. Kan vi slå in den här från 18 meter? Nu då, åh, går den in? Nej, så nära. Ja, men vad är det för pass du slår? Och så kontringen. Ja, men du skojar med mig. Ja, men du skämtar. Nej, men vad dåligt. Ja, men nu måste han göra mål. Nu kommer han göra mål. 1-0. Nej. Vilken räddning av bronsmålvakten. Han är ju hur grym som helst. Snyggt. Nu då. Finessen. Nej! Ja, men vad, vad nära det är. Nu är det lägen hit och dit. Det är hur nära som helst. Mål på, från varje sida liksom. Herregud. Han kommer till löpen. Nu då? Shevchenko. Nej, men vilken räddning. Ja, men shit. Ja, och så blir han helt fri. Ja, men nu måste han göra mål. Åh, missar! Vad gör han? Han kan ju inte avsluta, grabben. Ja, så blåser domaren av. 0-0. Helt galet hur det står 0-0. Båda 2 haft hur mycket läge som helst. Det borde i alla fall stå minst typ 2-2 eller 3-3. Men vi har i alla fall 0-0 i halvtid. Shevchenko borde ha nätat 1 mål. Men vi går in i andra halvlek och så hoppas vi på en mål. Åh, Shevchenko. Åh, nu då. Åh, Huller. 1-0. 54 minuter. Precis innan han går ut så sätter han 1-0. Fan, vad skönt att sitta ledningen. Riktigt bra avslut av den här strikern alltså. Han har inte varit så dålig de här 2 matcherna vi har spelat. Men jag vet inte, jag kände att vi byter in en guld striker. För jag vet, han är lite snabbare. Han har lite bättre avslut. Men det här avslutet är riktigt bra faktiskt. 1-0. Målvakten helt manslös. Nu kör vi på och gör 2-3. Och sen går. Ja, kan man. Nu då, Shevchenko. Bra läge. Polak, och det är 2-0. Vilket avslut. Vilken volley. Och Polakken, eller vad han är. Teodorczyk kommer in. Jag mål efter bara 4 minuter. Riktigt snyggt avslut. Dåligt snyggt mål. Bra pass av Shevchenko. 2-0, 59 minuten. Jävla vad skönt. Ja, men titta här. Ja, men titta. Oh, vilket mål. Det här är ju helt galet. Vilket passningsspel. Det där var ju hur många passningar som helst och vi lyckas få fram den på något vänster till Shevchenko som nätar in det. Vilket avslut, vilket mål. Holy shit. Ja, där har vi Shevchenko. Ja, nu har Shevchenko friläge. Shevchenko, det kommer 4-an. Så är Shevchenko 89 minuten. Riktigt skönt, 4-0. Den här matchen är vunnen sedan länge sedan tillbaka. Men det är skönt att Shevchenko får mål i alla fall. Det hjälper mer coins i banken. Let's go. Yes, vi vinner matchen med 4-0. Vi får 533 coins, vilket gör att vi landar på dryga 1000 coins. Så vi ser om vi kan hitta någon spelare för 1000 coins. Och här är alltså vårt första nyförvärv till klubben. Det är en Herman för 750 coins. Riktigt bra stats faktiskt för att kosta 750 coins. 91 pace, 75 skott, 75 passning, 83 dribbling. Och han kommer gå direkt in på höger mittspositionen. Så jag tror han blir en riktigt nice nyförvärv till klubben.
Och tyvärr så har faktiskt Shevchenko spelat klart sina matcher och hans lånkort är slut. Han gjorde i alla fall 3 mål, 3 assister på 2 matcher. Helt okej. Okay. Så vi tackar Shevchenko för den lilla tiden han var kvar i klubben. Men som tur är så har vi Herman som går rakt in på högermittpositionen. Vi kör med Teodorczyk som gjorde 1 mål och 1 assist i sin debut från start på topp. Så nu går vi in i andra matchen. Avsnittet andra motståndare har också ett starterteam. Han har 3 stycken guldspelare, resten brons, rätt mycket fransmän. Så han har lite kemi ändå. Han har ändå ett ganska dåligt lag, så det här borde vi ta och plocka hem alltså. Nu har vi den här Herman. Kom igen, peta förbi. Du är snabbare än alla de här på planen. Och vi chippar den. Kan vi chippa den? Nej, vi får inte över den. Ja, vad nära det är alltså. Skulle ha chippat den lite tidigare, då hade den där gått in lätt alltså. Så ja, nu då. Nu har vi... Nej, men domar, du kan ju inte blåsa av. 0-0 i halvtid, väldigt frustrerande halvlek. Jag har inte riktigt fått till spelet alls. Vi har fått lite läge, men då liksom skotten blivit sjukt dåliga istället, jag vet inte. Kom igen nu trampar vi igång ordentligt. Herman har känt sådär som en höger mitt. Vi kanske byter formation och sätter upp en höger på en höger ytter eller höger forward. Ja, ah, kan vi sweata den? Kan vi? Ej, domar straff! Det måste vara rött kort också, domaren, hallå. Ja, kom igen, ut med honom. Det där är såklart rött kort. Så jag rött kort och straff i 48 minuter. Så jävla nice. Vi ger den faktiskt till Herman som gör det nu. Jag hoppas att han har lite okej där. Han har gjort okej. Vi bombar på honom, vi går vänster. Och ni ser... Nej, men vi bränner straffen igen. Alltså, jag blir så irriterad. Varför bränner jag straffar hela tiden? Nej. Åh. Oh. Nej, alltså du skämtar med mig. Hur gör han 1-0? Nu då. Ja men titta vad skönt. 83 minuten, hämta bollen. Nu ska vi göra till, kom igen. Ja vad nära det här, du kommer fram till Herman. Men nu kommer fram till Herman. Kan vi göra någonting här då? Nej men jag vill inte ens passa dit. Jag vill inte ens passa dit. Men oh my god, vad gör du? Varför väljer du att passa till honom? Nej men domar, du kan inte blåsa av på riktigt. Skämtar du med mig? Vad är det för tillfälle att blåsa av matchen? Hur kan vi spela oavgjort den här matchen? Den här killen var sämst, han hade 1 skott på mål typ i andra halvlek och han lyckas få 1-1. Han har en spelare utvisad. Vi missar en straff och det här blir 1-1. Vi får 435 coins, men fortfarande, hur kan vi inte vinna den här matchen? Men efter den där spelade matchen så har vi 1100 coins att göra av med. Och så här ser laget ut just nu. Och ni får vara med och bestämma vilken position vi ska uppgradera näst. Antingen så är det en striker eller så är det en högerback. Så lämna gärna det i kommentarerna om ni vill vara med och bestämma vilken spelare som vi ska köpa. Om ni gillar den här videon och vill se mer Road to Glory så får ni hemskt gärna lämna en like efter det. Det vore sjukt uppskattat. Glöm inte att prenumerera om det är helt nytt i kanalen. Annars så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Ciao.